Oh, jäklar, vad är det där för någonting? Oh, jävlar! Rör mig inte! Goder afton, gott folk och gott och välkomna till en alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tomu och nu fortsätter vi med Subnautica. All right, är ni beredda? Jajamän, jag ser det på er. Så här är det, att det är flera av er som har skrivit på tidigare videos att ni vill att jag ska utforska det stora rymdskeppet som vi från början kraschade med. Jag har faktiskt inte varit dit någon gång. Inte vad jag minns i alla fall. Så vi gör nog det. Dagens avsnitt blir till att utforska det rymdskeppet. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi ska klämma i oss lite käk. Det behöver vi. Behöver mat, sörni. Nej, vi hade ingenting på oss. Då kanske vi har någonting ligger här och skräpar. Trycker vi oss lite käk. Och jag gjorde så här också nu. Oj. Nu har jag bra med käk. Jag byggde en till locker för att jag hade så jäkla mycket material i min inventory. Jag tänker om vi ska ut och utforska lite grann nu, så är det nog bra om vi har gott om plats, så att vi kan just det, den där jag glömde bort. Så att vi kan få plats med nya grejer om det skulle vara så att vi hittar det. Vad säger ni, är det hitåt vi ska? Dit ska vi! Jajamän, fan vad spännande! Fasiken vad spännande. Hörrni, det där visste inte jag. Eller det visste hade jag nog varit med om tidigare. Men det står radiation detected. Så det är radioaktivitet när vi kommer nära skeppet. Det betyder då att vi inte kan åka dit ändå. Vi ska se. Kan det vara som så att vi måste bygga en dräkt av något slag som klarar av UV-strålning? Vi får åka tillbaka till basen och kika om vi kan bygga något sånt. Då ska vi se equipment kanske. Just det, här har vi olika suits. Radiation suit, det måste vara den vi ska ha då. Lead line suit. Okej, fiber mesh gör man genom att skaffa creep mine sample gånger 2. Och även någonting som heter lead. Och det tror jag man får genom att man hittar det i små stenar här på havsbotten. Så vi sätter väl igång då. Och börjar med att hämta de här creep mines. Jag gör så, jag ser till att fixa in allt det här som vi behöver för att tillverka den här dräkten. Så kan vi klippa tills att jag är helt färdig. Nu borde vi ha alla grejer för att kunna göra den här radiation suit. Någonting jag verkligen upptäckte, att när jag har den här nya, vad det nu heter, den här som jag är framme nu i alla fall. Alltså det går så jäkla mycket snabbare att hitta saker på botten, så det är jäkligt nice. Men nu ska vi se, kan vi tillverka den här suiten än? Fiber mesh. Boom! Det ska vi tillverka först och sen med hjälp av den så ska vi kunna tillverka den här suiten. Jag hoppas det. Nu är det dags att tillverka den. Radiation suit. Då smäller vi dit den. Ska vi se. Kommer den komma automatiskt in på min kropp? Alltså jag tänker att jag måste attacha den på något vis. Radiation suit. Nice! Nu borde vi alltså kunna gå eller dra till det här skeppet. Eftersom att det är radioaktivt så behövde du den här lilla suten, men nu är det fixat glad. Någonting vi behöver göra innan vi drar ut på äventyret dit, wow, det är att vi behöver fixa lite vatten. Som ni ser börjar det bli jättedåligt med vatten. Så jag skulle vilja ha en bladderfisk någonstans. En liten bladderfisk, har vi det här någonstans då? Ja, där är en bladderfisk. Ja, jag vet att jag håller på att dö av törst, men jag behöver hitta bladder. Och där väntar bladderfisk, nu börjar den komma upp. Det kanske är såhär vid skymningen. Ser ni hur många som helst här nu? Bladderi, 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 la. Nu har jag fan plockat på mig ungefär 5 styckna bladderfiskar. Så nu borde du kunna ge ganska mycket vatten. Dumbi, dumbi, dum, bam, boom. Jag vet att man kan göra vatten som är bättre. Men jag kommer inte ihåg vad man behövde ha till då. Vi ska kolla. Bleach, precis. Vi behöver blekningsmedel också. Sådär. Då ska jag smälla i med de här. Så att jag blir glad i kroppen. Boom, boom. Perfekt! Hörrni, då har det alltså blivit dags för oss att dra till skeppet. Och nu börjar också solen gå upp. Vilket är perfekt timing, för då är det lättare för oss att se när vi drar till skeppet. Nu, alltså jag vet ju för sig inte, jag kanske behöver några mer grejer. Det kan ju vara så att jag behöver några mer grejer för att kunna komma nära det här skeppet. Än så länge händer ingenting i alla fall. Så här nära tror jag inte kom förut. Jag hoppas det funkar. Vart är ingången då? Alltså det här är så jäkla stort skepp. Det är helt sjukt. Så jag undrar vart ingången är. Alltså själva ingången. Är det här någonting av värde så att säga? Där uppe verkar man kunna komma in va? Eller? Nej, det har nog gått sönder där. Oh, jäklar! Vad är det där för någonting? Oh, jävlar! Rör mig inte!
Oh shit! Jag drar runt skeppet. Det var det värsta jag sett. Vaktar han det här skeppet nu eller? Det känns som att han är här nära härheten. Ah! Jag tror vi har undkomman. Oh nice. Och kan vi komma upp här? Snälla, jag vill komma upp här. Åh, tack så mycket. Vi är uppe på båten, men jag skulle ju vilja komma in också. Vad fasiken var det där för äckligt djur? Att ni inte har varnat mig för den i kommentarsfältet tidigare. Okej, hörni. Jag hittar ingen ingång här. Så, alltså antingen så är det så att vi måste under båten för att kunna komma in. Eller så måste vi gå runt till andra sidan. Och jag är så jävla nervös just nu för det där stora äckliga monstret. Men, ja, det vill vi hoppa i. Vi har väl inget annat val. Hopp, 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 hopp. Ingen monster, ingen monster. Bra, tack så mycket. Det gillar vi. Vi gillar när det inte finns monster i närheten. Oj då, batteri börjar ta slut i min Seaglide. Wow. Varför känns det hela tiden som att det är ett monster i närheten av mig nu? Det här är på riktigt min värsta mardröm. Hamna i vattnet. I en stor, ett hav. Där jag vet att det finns monster i närheten. Det är liksom, no no. Big no. Nej, här kunde man inte komma in. Alltså, det vibrerar jättekonstigt här. Jag kan ta och kolla på den här på en gång. Copper ore. Okej, coolt. Oj, vad är det här för någonting? Kan man ta den? Nej, det kan man inte ta till den. Det ser ut som salt, fast det är en jättestor mängd. Här då. Här kan vi scanna den här. Den måste vara en cannon. Coolt. Propulsion cannon. Vad kan det vara för någonting? Hoppas det är ett vapen. Jag känner ju spontant att jag skulle behöva ha ett vapen att skydda mig med. Nej, så kan vi tillverka den i alla fall. Oj, vi behöver upp och ta lite luft. Jag håller på att dö där. Så det kan vi inte hålla på med. Upp och ta luft nu, Tommy. Ja, jag hittar jättemycket fragment här. Så det är svinbra. Så kan vi kanske kunna bygga lite nya grejer sen. Vad ligger här i då? Cannon fragment. Men det hade vi redan någonting. Jag scannar den här också. Det verkar som att när man har alla delar av en grej, alltså man har alla fragment redan, men man hittar ett till fragment av samma sort. Om man scannar den så verkar det som att man får typ titanium istället. Och det är schysst att veta. Också en cannon. Ja, vi tar lite titanium då. Så, all right. Här kan man gå upp. Coolt. Balt. Häftigt. Nice. Alltså, jag utgår från att jag har bott på det här skeppet en gång i tiden och att den här podden bara sköt jag mig ut. Jag har skött mig ut från rymdskeppet med den här podden. Så jag borde ju egentligen veta hur man kommer in, tycker jag. Eftersom att jag en gång har bott... Eftersom jag en gång har bott på det här rymdskeppet. All right, så det verkar inte finnas någon ingång här i alla fall. Vi gör så att vi dyker ner under själva båten. Och ser efter om vi kan komma in därifrån. Okej, hörni. Ah, den är efter mig. Det är någonting efter mig. Men det är inte den där stora i alla fall. Det är inte det där stora äcklet. Det var ett litet äckel. Och det är okej. Okay. Små äckel är bättre än stora äckel. Jag hittar jättemycket fragment av den här propulsion cannon. Jag ska bli väldigt intressant att åka hem sen till vår bas och se om man kan... vad det är för någonting. Jag antar att det är ett vapen av något sorts slag. Min Seaglide fick precis slut på batteri. Och jag vet att här borta var det där jättestora monstret. Ah, vi är på baksidan nu, just det. Eller andra sidan. Här kanske man kan komma in sen. I alla fall... jag måste åka hem och fixa till mig lite grann. Jag tror att här någonstans borde man kunna komma in sen. Men vi gör så. Jag försöker överleva. Jag försöker simma hem för hand. Och där ser vi till att kanske bygga den här propulsion cannon om det går. Och se till att vi får ge oss lite mat och grejer också. Och även göra ett extra batteri till våran Seaglide. Då, det var väldigt långt äventyr och det tog lång tid för mig att komma hem. Men nu är vi äntligen hemma i alla fall. Och vi behöver sätta igång och göra lite... vi kommer med vatten i alla fall. Och sen ska vi se vad som behövs för att göra den här propulsion cannonen. Förhoppningsvis så är det ett vapen och det skulle göra mig jäkligt glad alltså. Där har vi den, propulsion cannon. Warps gravity to pull and push objects. Okej, okay. Det verkar inte vara ett vapen i den bemärkelsen, men det verkar vara en sorts, ja men ett sorts vapen fast man kan flytta saker med den. Advanced wiring kit, battery och titanium behöver vi. Så, hörni, vi får fortsätta med allt det här i nästa avsnitt. Om du skulle vilja se ett annat spel som heter The Forest så kan du trycka här. Så får ni ha det så jättebra, så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong.